beredskapslagen börjar tillämpas. Skolorna stänger, över 70-åringar sätts i karantän. Här är regeringens åtgärder mot coronaviruset. Hörde jag rätt eller drömmer jag? Världen vändes upp och ner på en dag. Ett virus som sprider oro och skräck. Håller varenda liten kotte i en check. Jag kallar detta en pandemi. Alla stannar hemma och känner mig fri. Men jag har sånt som jag tycker om. Så lyssna nu här på vår lockdown-song. Delar av regeringens åtgärder är stängningen av skolor under lagen om smittsamma sjukdomar. Lärare uppmanas till distansundervisning online med elever. I sängen jag kollar på filmer med paddan. Läraren hoppar upp, vad så att jag laddar. Vardagen är sig inte lik. Har jag videomöten med vuxna som inte förstår sig på teknik. Hallå, ser ni mig? Han kallar detta en pandemi. Alla stannar hemma och känner mig fri. Men jag har sånt som jag tycker om. Nu går jag bara hemma i min lång. Munskydd blir vardag liksom. I alla fall behöver jag köra runt i all världens hobbyn. Vad hände det med handboll och hockeyn? Spelar nu boll för mig själv i min lockin. Kaverin jag alltid hänger med. Kan jag nu för tiden bara genom TikTok se? De kallar detta en pandemi. Alla stannar hemma och känner mig fri. Men jag har sånt som jag tycker om. Som badminton, simträning och slalom. Med tusen 8 kilo på 2 månader. Nej, imorgon börjar jag på riktigt den där hemmayogan. Åh,